sticker han iväg där och går till ledning. Tur är på en tredje. Vi har Oskar Björk på fjärde, Erik Nilsson på femte, Gillberg på en sjätte. Och Isak Kulan då på en andra som jagar Hellström där framme. Hellström då som tog SM-guld i rallycross 2022. Lite granna Hellström där framme i täten. Kommer Torland närmare direkt. Låser han. Lägger fram däck och Hellström. Får ner bromsverkan. Som Björk och Gilberg. En av de tre främsta har valt att ta tid i den varmen. Torland som går in och tar alternativet. Kommer väl komma ut för Nilsson. Och Nilsson går in och tar alternativet också. Nu får tredje varvet. Hellström får lite grann lugnare där framme i täten. För Torland tror jag. Hellström och Ur ska in nu. Kan aldrig tänka mig att Torland ska utmana Hellström där, utan han har kontroll på detta Hellström. Torland dock kommer på insidan utav Ur. Ur får nog lägga ner sig på tredje igen. Han gör en attack där. Ur kommer på innerkanten då. Tar sig förbi Isak Torland. Oskar Hellström kommer in och får passering på tiden. 3-0-0-29. 3-0-0-29. Då var Ur på 3-0-2-25. Torland på 3-0-2-57. 3-0-0-29.